En Butterfly Megacat 8,6 KDD från Samsa. Arbetskapaciteten är cirka 10 hektar i timmen. Finns i storlekar från 8,61 meter samt 9,41 meter. Effektbehovet 340 hästkrafter. Framför har vi en Landini 6,40 V-shift. Och huggarekipaget kostar 299 000. Den har alltid specialkomponenter, kromade axlar och lager som är i direktkontakt med gräset för att det ska rosta. Vis längden är
cykelskotterkurs, butterfly, med maximal arbetsbredd på 8,7 meter. Maskinen här var utrustad med sidoelevator och sammanläggning i en sträck. Den kan snabbt ställas upp på elspriten. Samt utrustning kan avläggning ske i ägget på avgångsbredd. Effektbehovet 240 hästkrafter. Thank you.
550. Liner 3600 är en fyrrotorig strängläggare med en hydraulisk variabel arbetsbredd från 9,9 meter till 12,5 meter. Den har permanenta rotorhuvudet som är underhållsfria. Alla Liner-modellerna över 3,7 meters arbetsbredd är utrustade med Claes patenterade Profix drevsarmar som har ett brytpunkt som skyddar rotorhuvudet vid påkörning av hinder. Maskinen kan styras både genom egen terminal och genom traktorn. Då kör vi Claes Jaguar 960. Det är en av de största tillverkarna av självgående hackar. Här ser vi Claes 960. Egen bekant. Maskinen har en motorteknik på 660. Det finns i tre olika volymer, 38, 44 och 55.